Vi vet ju inte vilken sinnesstämning de är i, så att säga. Överhuvudtaget. Kom upp här nu. Ja. Stefan Edlund. Vad är det? Va? Det kom ju någon som tittade ut och ni gick iväg. Jag såg det. Det var en skräckfilm. På riktigt så var det ju en man där. Ja, men fan vet väl jag såg inte. Så här jobbigt har ingenting varit sen ursäkta rörans dagar. Du verkar inte tycka att det är roligt. Jo, att han stod och tittade ut. Förlåt, vi stör. Är det Stefan Edlund? Ja. Du, det här... Han är bakom. Han är bakom? Ja, jag får gå runt. Det här... kan du visa oss, eller? Jag går runt. Okej, okay, vilken relation har du till honom? Jag är hans svåger. Du är hans svåger? Okej. Okay. Vi kommer från Kanal 5. Trevligt. Ja, är han här bak? Ja, vi går runt bara, så ser han på baksidan. Okej. Okay. Det är musik, det verkar grillas. Det är Slice av Sverige. Är det Stefan? Är det du som är Stefan Edlund? Vi ska förklara. Vi ska förklara, det här är jättekonstigt. Nej, vi gör ett tv-program som heter Får vi följa med? Och då bygger på att vi träffar människor överallt i Sverige. Och då var vi hemma hos en kvinna för 4 timmar sedan i Sundsvall, 5 timmar sedan. Och så såg vi 2 Baden-Baden-stolar på hennes veranda. Och så började vi prata om bandet Baden-Baden. Och då sa vi så här, fan, tänk om vi ska träffa sångaren i Baden-Baden. För det första vi måste ju få, du är ju Stefan från Baden-Baden också. Det stämmer. Ja. Det är rätt Stefan. Ja. Det måste ju vara väldigt märkligt för dig att komma in när det gäller det här teamet. Otroligt märkligt. Men allt det här är ett tv-program. Okej. Jag har varit lite svag här, Fredrik var väldigt stark. Ja, men vi var lite när det känns. Vi var rädda att du skulle tycka att det här var jättekonstigt. Ja, det är konstigt. Jag tycker att det är konstigt, men det är okej. Stefan Edlund, ja men då kör vi. Ja, då kör vi då. Vad har du för relation till musiken? Du har haft ett coverband också, va? Eller? Ja, precis. Som hette? Trubadillbabs. Exakt, jag såg en bild på dig. Det fanns en bild på nätet. Jaha, okej. Ja, det finns fortfarande. Okej, så ni gör det fortfarande? Absolut. Men det måste ha funnits mycket misstänksamhet i förhållandet när du breakade så där stort och var ute på vägarna jämt. Jag vet inte, fråga henne. Var det så tufft, Barbro? Det var jättejobbigt, var det. Det var det verkligen. Det var en tvegat framgång förstås, att han försvann så mycket. Ja, det var det. Det var ju... På ett sätt var man lycklig för hans skull. Absolut, ja visst. Eftersom han... brann så hårt för det och gör fortfarande egentligen, så det är klart jag var jätteglad för hans skull, men det var ju jättejobbigt också. Kastades det upp trosor på scenen? Ja, inte när jag var där i alla fall. Nej. Jo, kom igen nu. Nej, absolut inte. Säg vad du tänkte säga. Nej, jag gjorde inte det. Stefan kan få berätta det. Stefan kan berätta det. Vadå för någonting? Nej, jag tänker på något tillfälle på Patricia. Jaså, ja. Patricia? Och det satt en tjej i publiken som hade förmodligen slängt upp sina trosor till någon annan, för hon hade inga på sig. Och satt längst fram och visade härligheten. Men det året ni var med i Melodifestivalen, där, vilka var mer med då? Jag sa att Dan Tillberg var med, var han det? Det minns inte jag, men jag vet ju att Philipsson var med. Ja, det var 85, eller hur? 86. 86. Men var det året när det var musikvideos? Ja. Alltså, då var Kalle. Då var Kalle. Ja, de var med. Då ska vi faktiskt göra så att vi ska klippa till Baden-Badens musikvideo nu. Ja, vad så vi har det. Ja. Jag vill bara säga att vi uppskattar ju din gästfrihet något enormt. Mm. Att bara stövla in oss människor på det sättet vi gör. Det krävs fina människor för att dörrarna ska öppnas.